Det vi alltså har fått reda på är att Swedbanks sparkade vd Mikael Wolf har anmälts, till, har anmälts av banken för finansmarknadsbrott. Det här har man bekräftat nu. Det är en anmälan som man lämnar in till Finansinspektionen och vi fick också höra Anders Sundström förklara varför man inte kunde gå ut med den här informationen i tisdags i samband med att man meddelade att Mikael Wolf får sparken. Dessutom ska vi poängtera här att Anders Sundström, som alltså är styrelseordförande i banken, var noga med att poängtera att det här inte var anledningen till att Mikael Wolf fick sparken. Det var snarare så att den här anmälan eh, gjorde att tajmingen eh, blev denna. Att man var tvungen att gå ut och meddela det här beslutet att entlediga Wolf eh, med anledning av den här anmälan som gjordes. Vi fick också reda på att det är någon internt inom banken som slagit larm. Anders Sundström pratade om en whistleblower eller visselblåsare och att det här skedde för ett par veckor sedan. Så långt dramatiken inom Swedbank. Som vi kunde höra också så är det nu öppet för enskilda intervjuer efter den här presskonferensen. Vi hoppas kunna återkomma till vår reporter på plats för att få en sån och räta ut eventuella ytterligare frågetecken. Exakt vad de här brottsmisstankarna består i vill man alltså inte gå ut med i nuläget. Det handlar om finansmarknadsbrott. Vi ska se... Det är alltså så att banken, när man upptäcker något här, har en så kallad rapporteringsskyldighet att anmäla detta till Finansinspektionen som sen i sin tur anmäler det hela till Ekobrottsmyndigheten, vilket har skett. Nu är det upp till åklagare inom Ekobrottsmyndigheten att titta på den här anmälan och se vilka åtgärder som måste vidtas. Här pratar advokaterna om att det kan ta någon vecka, upp till ett par veckor innan vi får reda på hur man sen tänker gå vidare. Eh, vi ska också poängtera det att, vilket Anders Sundström också gjorde, att Mikael Wolf alltså inte är dömd för någonting. Det här handlar om brottsmisstankar. Eh, det finns alltså ingenting som, som förtäljer för oss hur allvarliga de här brottsmisstankarna är. Bara det att man som bank har en skyldighet att anmäla sånt här till Finansinspektionen. Eh, banken talar om att man har hittat transaktioner som kan antas utgöra brott. Det här skriver banken i ett pressmeddelande. Så att det återstår att se vad i det, dessa brottsmisstankar består i.